Hej och välkomna till Erikshjälpen. Idag så ska vi träffa en man som heter Lars Hörnberg som är grundare av Felix internationella familjebyar i Rumänien och Thailand. Den första familjebyn som byggdes, den byggdes i Rumänien och det var Erikshjälpen som finansierade. Och det här var Erikshjälpens absolut största satsning hittills. Hej Lars och välkommen hit. Hej Anna-Lena, tack ska du ha. Hur är du var i Sverige? På besök. Det är gott att vara här nu och då, hemma eller borta eller vad det blir. Mm. För det är ju här och det, den svenska luften och svenskheten tilltalar mig fortfarande. Du, vad är Felix internationella familjebyar för någonting? Kan du berätta? Med glädje. Det började med Caminul Felix i Rumänien, den första byn. Och idén presenterades och stöttes och blöttes utav ledare för Erikshjälpen, P.O. Klint och Roland Nelson. Och oss som fanns på plats, min fru och jag, under en kortare tid. Till dess att vi hamrat ut planen att ge övergivna barn, och de fanns i ett antal utav nästan 500 000 i Rumänien på den tiden, en ny mamma och pappa och en familj. Så Felix är omkring idén att ge en ny mamma, pappa och en familj till övergivna barn. Så Caminul Felix betyder lyckligt hem. Vi byggde en by och det är vad Caminul Felix är. Vilken tid pratar vi om? Hur långt tillbaka är det här som ni startade upp den allra första byn? Ja, vi började by 1992. Blir det 18? Ja, 18 år är det nu. Och det började innan dess också i vår lägenhet med fem barn. Och det orsakades av att vi förföljdes av några av de tusentals barn som sprang på gatorna och förstod att detta var vår största kallelse. Så började det. Detta var alltså under Ceausescu-tiden? Måste det ha varit? Vi märkte barnen i någon mån under Ceausescu-tiden, men han sköts i juldagarna 1989. Vi arbetade i Rumänien sedan 1985. Då gifte vi oss, min Linda och jag. Och vi såg efter det att Ceausescu skjutits och det unga krävde frihet ifrån förtrycket, hur barnen mådde. Vi besökte massor med barn, hem och institutioner. Såg ni de här, det rullades ju ut bilder här i Sverige och även i andra länder i väst på de här barnen som var fängslade på mentalsjukhus, fastbundna, barn som inte kunde prata, som inte kunde gå på toaletten, som inte kunde klä sig och sånt. Vad har du varit och sett sånt? Alltså? Vi var där i väldigt många sådana barnhem. Och det tog i våra hjärtan, man mådde fysiskt illa, det får jag säga. Och vi begrep att de barnen behövde var inte att isoleras bort ifrån samhället utan integreras i samhället. Och inte vara ensamma utan att få kärlek. Och inte vara utan familj utan få en familj. När ni började detta då och Erikshjälpen hade satsat sina pengar då i den här första byn. Hur började arbetet för föräldrarna? Börja med, hur många barn fick de ta hand om? När vi började i vår lägenhet så hade vi fem barn från början. Och min fru och jag tog hand om dem några veckor i början. Det var fullständigt kaos. Och man inser ju ganska snart i sånt läge att barnen behöver nationella föräldrar. Föräldrar som kan språk och kultur och förstår hur landet tänker. De fick sina fem barn, de fick två till. Och sen så kom första byn upp med Erikshjälpens oerhört generösa stöd. Och där sa vi att antalet barn skulle vara 16 per familj. 16. Men det växte upp lite grann får jag säga. De fick väl sina 16 och en handfull till. Så många av föräldrarna på grund av att barnen kom i syskongrupper fick ta hand om upp till 20, mot 20 barn. Hur klarade de det då? För att då kom alltså barn, en del av barnen har alltså suttit fängslade på de här mentalsjukhusen. Kan knappt inte prata, inte gå. De flesta traumatiserade. Hur klarar
en mamma, en ny mamma och pappa att ta hand om 20 sådana barn? Ja, det var ju det här vi lärde oss när vi arbetade. På något sätt fanns det ingen manual för oss. Utan vi sökte varandras hjälp och närhet. Vi pratade och möttes varenda dag och pratade om vad behövs mer. Och tillsatte det stöd, den personal som en del barn i all synnerhet behövde. Professionell hjälp på olika plan. Det var tungt den tiden och för många föräldrar är det också ett väldigt grannlaga och tungt arbete idag. Därför att barnen var skadade utav vad de hade gått igenom. Och vi har försökt att i första hand se till barnens situation. Det är därför Caminul Felix, som det heter i Rumänien, existerar. För att ge barnen den miljö som utvecklar deras personligheter. Knyter samman tanke och hjärta. Så att man lär sig att utnyttja sin begåvning utan att vara rädd längre. Det är därför vi finns. Men du, alltså, nu, återigen då, 20 barn till exempel på en familj. Jag har ju varit nere i på Caminul Felix. Och jag träffade då en familj som hade 9 blöjbarn samtidigt då. Hur klarade de det här rent mentalt, fysiskt? Klarade de det? Ja, man lätt har ett inte. Barn och det är jobbigt liksom. Lätt är det inte. Men låt mig säga det här först. Det svåra med den här situationen kanske är också en viss aversion från ledningen i samhället. Övergivna barn, lyssna på ordet, övergivet. Mm. Det är förskjutet, det är inte älskat utan föraktat. Det är svårt att arbeta med sådana barn. Därför att om ett barn är förskjutet och behandlas nedsättande så uttrycker det sig också på samma våglängd. Så det är ofta svårt att hjälpa barnen att finna sitt liv. Men det är det går ut på. Och med all den hjälp som föräldrar behöver efter att de får vara i nära kontakt med andra föräldrar. Men kanske inte minst genom att ge kunskap åt deras situation. Att ge kunskap om hur ett barn mår som har utnyttjats, hur ett barns liv och känslor uttrycker sig efter det att det har utnyttjats. Det kan vara en våldsam upplevelse att plötsligt stå inför all denna aversion och ilska som utan till synes orsak bara väller fram i vissa lägen. Här behövs det hjälp. Och här behöver vi hjälp. Så här ordnar vi allt det stöd föräldrarna behöver som vi förstår. Och det stödseminarier med kunskapsrika experter kan ge. Du var nere, Gunilla Landqvist var nere. Flera har varit nere ifrån både Sverige och ifrån andra länder. Och i ett pågående program gett massor med stöd. Nu vill jag återigen komma in på det här med föräldrarna. De är ju, alltså när de blir mammor och pappor så blir ju inte de det tills barnen är 18 år, utan de blir ju det för resten av livet. De blir alltså mormor och morfar och farmor och farfar, vad du nu blir sen också. Det här är ju en enorm uppgift. Vad är det egentligen som driver de här föräldrarna till att dedikera sina liv så här till andra små människor? Som ingen vill älska. Ja. Jag tror att det är kallelse. Jag tror att det är en tid för den generation som vi alla tillhör, även jag som far- och morföräldrageneration, att bry sig om de som försköts. Jag tror att det är vår tid att rycka in och se till att de blir hela och starka, dessa små fina barn. Och att föräldragenerationen, som jag har nu sett i så stort antal, vara beredda att ge resten av sina liv, det är en kallelsefråga. De tjänar ju inga stora pengar, det är ju inte det. Utan vad är det de har? De har minimilönen. De har en minimilön i landet, ja. 3000 kronor ungefär. Men där finns den här intensiva längtan efter att få
se barnen må bra. Att skapa miljön som är naturlig för ett barn om det ska utvecklas. Och även om det ska helas, men många av såren är väldigt djupa. Mm. Så det tar många år för många av barnen att behandla och komma över och bli hela ifrån det som gick fel. Hur många barn har ni räddat hittills nu då? Det var 18 år sedan det började när ja, det är 300-350 någonting i den stilen. Det är väldigt många. Det är så fint. Mm. Det är så fint. Och de kom så trasiga och förstörda och rädda och lyftes in i famnen hos sin nya mamma och pappa, och det betydde allt. Mm. Och jag måste säga att vi talar ofta om att barn behöver höra evangelium. Det här är evangelium. Praktiskt evangelium. Praktiskt evangelium som presenterar följderna utav tron på Gud och hans son Jesus Kristus till ett helande. Det är evangelium till barn. Det finns inga sätt. Hur har det gått för barnen då? Ja, en del har kämpat. En del kom sent till oss. Mm. De kom så sent så de hade en livsstil. Är älskade, är alltid älskade. Har fått en mamma och pappa för livet och möter dem mycket ofta. Många varje helg med smutskläderna till exempel. Men så? Ja. Men 20-åringar som kommer hem med smutskläder. Okay. Så är det. Så är det. Så är det här i Sverige. Så ja. Är det. Ja. Men vi har sett många utav dem det här året har många utav dem gift sig. Mm. Vår ledare på farmen, vi har ju en mjölkkofarm. Mm. Han växte upp i ett hem. I ett Felixhem. Bodde innan dess med sin lilla syster Anna. Tillsammans med fåren ute på fälten genom somrar och vintrar. Och skadades mycket svårt under den tiden, rent fysiskt. Och naturligtvis även när det gäller sin förtröstan till vuxna. Mm. Men har kommit ut ur det och idag den som leder hela vår ladugårdsverksamhet. Han är mycket duktig. Han har fått en fin utbildning både i Rumänien och i USA. Han är gift och de väntar sitt barn i september 2010. Nu kom vi in på de här verksamheterna då som... För det är ju så att i Rumänien då, det finns det två byar då. Mm. En som Erikshjälpen har satt pengar i och en som mest amerikaner har satt pengar i. Men sen runt omkring så har ni ju så mycket annat. Ni har ju den här, varför har ni mjölkfarmen till exempel? Och sen har ni snickeriet, varför har ni det? Och sen har ni syateljé. Och jag vill börja med det. Det börjar ju då med fem barn i en lägenhet och sen så ser man att man behöver någonting mer. Och så anställs ett föräldrapar och så anställs 17 föräldrapar som nu har arbetat där. En familj har flyttat ut helt. Och man ser behoven allt eftersom de kommer. Va? Det är det jag tror är hemligheten till en kristendom med liv. Det är att man hela tiden svarar mot behoven som finns runt omkring. Gud kallar oss in i en situation. Och när vi ser vad som behövs där så har vi resurserna i tron på Jesus. Och vi såg behoven hos de här barnen. Vi upplevde ju direkt att vi behövde skaffa arbete till de som hade en talang för jordbruk. Man kan ha talang för många saker, eller hur? Mm. Och flera av våra unga pojkar och flickor har en talang för, älskar djur. Arbetar där, får arbetsträning där. Mm. Många är anställda där. Mm. Det var den orsaken. Sen behövs det ju mat. Mm. Och man, i ett sånt läge som vi är så är vi så beroende av att möta barnens behov utav mat och vård och resurser för att bli integrerade i samhället. Så vi söker alla möjliga vägar. Vi får pengar ifrån farmen. Mm. Vi får ingen stor vinst. Den betalar sig själv. Den behöver inga fadderpengar eller sponsorpengar. Mm. Men den ger väldiga resurser i form av mjölk och kött. Mm. Vi såg en del flickors behov utav att få den nivå av träning för sömnad som Sunflower Design kan ge.
Det är alltså en sömnadsskola som missionären Lisa Egerbo har etablerat och byggt upp till med sina fina medarbetare en väldigt fin nivå. Då. Men är det inte också så att en del av barnen har svårighet att komma ut i samhället, att fortfarande vara accepterade i samhället? Att ni liksom måste, alltså de barnen som har suttit fast i på mentalsjukhus när och sen de var små och så, att de behöver ha de här jobben som ni skapar, är det inte så? Samhället är nog ganska öppet för barnen idag, men barnen klarar inte av trycket utav konkurrens alltid. Smarta ungar, men de känner trycket från en öppen marknad som de inte kan svara emot. Mm. Och när det behovet uppstår då växer de här olika alternativen fram. Garage, Sunflower Design, sömnadsskola, snickeriverkstan där flera av våra pojkar arbetar idag. Och vi ser ytterligare behov bland ett tiotal av våra ungdomar som behöver särskilt stöd för att klara av inträdet i livet. De är 18, 19, 20 år men kan inte leva själva i en lägenhet. Det de upplevde som små barn, vi talar om 1, 2, 3 år gamla, har förstört så mycket av det kapital som skulle ha växt ut till trygghet i deras liv. Vi måste ta hand om de här ungdomarna. Och vi gör det. Så att vi står i begrepp idag att utveckla ett boende där de får stöd och samtidigt kan gå till sina arbeten. Men ni har ju också det som ni kallar tonårshus. Som också tillhör då Kamen Ulf Eriks förutom byarna, så har ni det här tonårshuset i staden Oradia, nu talar jag det rätt, där tonåringar eller i övre tonåren bor. Du menar att ni ska ha ytterligare någon form av boende som ni ska skapa? Tonårshuset är ett lägenhetshus. Mm. När barnen blivit unga vuxna så flyttar de in där för att introduceras i det som tillhör plikterna när man bor i ett samhälle. Mm. Mm. Betala hyra, betala el och vatten och alltihop där. Men det är inte ett skyddat boende. Det är inte ett boende som ger stöd på något sätt. Det bara utbildar för att de sedan ska kunna flytta in i de lägenheter som de själva ska kunna betala för i samhället. Det jag talar om nu, det är ett sammanhang som kan ge mer professionellt stöd, som faktiskt kan visa vägen för hela samhället. Hur dessa barn som av samhället fått så mycket stryk ska kunna hjälpas att finna sin plats. Kan du vara lite mer konkret? Hur har ni tänkt er detta? Jag kan vara så konkret att jag säger det att vi bygger ett hus med 10 rum. I varje rum bor en ungdom, en ung vuxen eller en vuxen som kanske alltid behöver finnas i närheten av någon som kan vägleda och hjälpa. Okay. Som kanske aldrig kommer ur den situationen. Mm. Och det är vad vi talar om här. De finns i många, många tusen på grund utav den hårdhet som de utsätts. Så du menar att ni ska skapa detta inte bara för era egna barn på Kamen Ulf Eriks utan även utanför samhället, eller hur? Nu ska jag berätta någonting, Ro. Ja. I den tro på Gud som vi har finns en oerhört skaparkraft. Mm. Så den iscensatte vården för sjuka som utvecklades till sjukhus, den iscensatte behovet utav utbildning som blev skolor, både för de som var där och för hela världen. Det finns i den kristna tron. Det finns säkert i andra sammanhang, för Gud har lagt ner i våra liv. Men det finns i all synnerhet där kallelsen vågar ta steget och säga, det här ska jag tro på, det här ska jag gå in för. Och det är vad som sker här. Det påverkar våra ungdomar, om jag får säga våra i sammanhanget. Mm. Men de blir också föredömet för ett helt samhälle. Mm. I början när vi såg Felixbyarna växa ut i Rumänien
så sa samhället, det måste vara fel. Ledarna och experterna och en del läkare till och med sa, det är inte rätt. För mycket pengar satsade på det som inget är värt. Idag är Felixby-konceptet det hela landet använder sig utav. Okay. Så i själva agerandet i den kristna tron finns föredömet inbyggt som påverkar hela samhället. Och det ska vi vara glada för. Jag är så stolt över den kraft som finns i tron på Jesus. Du har också varit där nere lika många år. Du har också dedikerat ditt liv till det här. Mm. Är du lycklig med det valet du har gjort? Det är det bästa som har hänt mig. Det är det bästa som kunde hända mig och att jag fick vara med om och se det. Någon sa till mig häromdagen att de hade hört mig säga att jag har sett fler under i mitt liv än någon annan har sett. Jag tror att det är så. Jag tror att det som har hänt är det största under som finns. Man kan be för snuva allt möjligt, va? Man kan det. Och Gud kan hjälpa med sånt. Men tänk när han tar ett litet barn som inte har något annat hopp och helar det fullständigt. Det finns inga större under. Och jag har sett det i 20 år. Ni har någonting som jag envisas med att kalla för pensionat, men som du säger, det heter hotell. Ja. Noble Hotel. Aha. Det är också en verksamhet som ni driver. Ja. Och vad jag fattar som så kommer det faktiskt väldigt många till det här hotellet då för att besöka er där. Varför startar ni det här Noble Hotel? Pensionatet byggdes från början i en ladugård, trot eller ej. Och den hade i sin början när vi hade köpt in hela det här området då, där all verksamhet är inlagd i by nummer 2, haft får. Så det var ett kooperativ, ett statligt kooperativ. Så vi röjde ut alltihop där och så gjorde vi en keramikverkstad, vi gjorde ett gjuteri, vi gjorde ett snickeri och vi gjorde en verksamhet för antika möbler. Och det var min fru som drev det här. Hon älskade de bitarna utav samhället. När hon dog för 5 år sedan nu så fanns inte energin kvar att utveckla detta som istället omvandlades till ett pensionat. Och det var en utav papporna som tog upp idén och sa vi kan göra ett pensionat eller hotell som kan ta emot alla team som kommer till oss och alla som kommer till stan och vill bo hos oss överhuvudtaget. Idag arbetar 2 utav våra unga pojkar där heltid och ett par stycken deltid för att hålla hotellet i trim. För att städa det, för att laga frukost, för att laga lunch när det beställs. Det finns ett 40-tal dubbelrum, en suite, som betyder att det är dusch och toalett i varje rum. En stor, fin samlingssal. Du har varit där, visst är det fint? Ja, det är jättefint. Mm. Det gjordes för att det fanns en möjlighet, det fanns resurser och det var en naturlig sak att bara flytta oss rätt in där vi kunde utveckla det här. Och jag är jätteglad över att vi har det. Nu, hur många är det då som jobbar där egentligen nu? Hotellet eller pensionatet, snickeriet, farmen, alla föräldrarna. Alltså sammanlagt hur mycket folk är anställda eller jobbar där? Hur många är det? Den frågan kom överrumplande för mig. Okej. Okay. Måste vara, är det 100 någonting? Ja, det är nog en 120 skulle jag tro med alltihop. Ja. I reda pengar, hur mycket kostar att driva den här verksamheten en månad? Camino Felix-byarna i Rumänien, Camino Felix-by 1 och 2 och de här sidoverksamheterna som vi nu har pratat om och tonårshuset ligger på en 100 000 euro i månaden, kanske drygt det, kanske 105 000, en miljon. Hur finansierar ni det? Just nu reser jag i Sverige och har gjort det i 15-16 år
för att möta de som vill stödja verksamheten som gör precis vad jag beskrivit här tillsammans med dig. Och vi gör det genom faddrar. Vi gör det genom generösa faddrar och understödjare som kommer in med extra bidrag. Vi gör det genom församlingar som ger stora, stora kärleksgåvor till arbetet. Men vi arbetar mycket hårt. Men då är det här Rumänien, men sen så har ni också etablerat er i Thailand. Kan du berätta lite grann om den byn och hur det startade? Det startade med att vi frågade vad vi kunde göra för barnen i Thailand. Och någon rådde oss att se in i situationen som orsakas av sexturismen i landet. Och alla vet ju vad som händer i Thailand och de här länderna som är så öppna och som är så vänliga och som är så gränslösa i sin gästvänlighet. Det finns hundratusentals barn som har förlorat mamma och pappa till AIDS. Föräldralösa som ingen vågar ta i, för man har en känsla av att det smittar idag. De här barnen är i regel inte smittade. De blev vår målgrupp. Så vi har nu byggt 6 hem. Underbara hem. Vi har 6 familjer som arbetar. De ska ha 12 barn i varje familj. Ni har reducerat antalet barn. Vi har reducerat ifrån 16 till 12. Och vi ser att det är mer emotionell ekonomi i det än att ha det många. Så vi har idag sett en väldigt snabb utveckling på det här och förstår att det finns många som är berörda utav att göra en insats för barnen som är offret utav västkulturen in i landet. Det här är barn som alltså blivit skadade för alltid för att vi tillät oss det vi inte skulle gjort. Okej. När startades den här byn då? Ja, den är väl en 4-5 år gammal nu. Egentligen kom tankarna till oss i samband med tsunamin. Och det gjorde att vi ställde frågor, vad kan vi göra för alla dessa barn som har blivit föräldralösa i samband med tsunamivågen som förstörde många hem och familjer. Kungen i Thailand hade då redan tagit beslut ifrån sitt goda hjärta att ta hand om alla de här barnen. Så de får hans stöd och hans skydd också som kung. Men ingen har givit samma förmån till AIDS-barnen, utan där har vi som Felix familjeby i Surathani, Thailand, beslutat att gå in och åtgärda. Ingen hade gjort någonting förut. Och det lämnar ju fältet öppet. Det kan bara ges stöd åt en sån insats som dessa fina föräldrar gör där ute. Du, vet du hur många barn det är som är övergivna i världen idag? Vet du det? Ja. Man säger att det är 100 miljoner barn. Varav en 30 miljoner som är barnslavar och används på det sätt som behagar vuxna. Och att det är ytterligare, eller att det är också i den summan 20 miljoner som är barnsoldater. Det är fruktansvärt. Det händer nu medan vi lever. När ni kom in i Rumänien där så var det 500 000 övergivna barn. Siffran, hur ser den ut idag? Det ligger samma, va? Ja, den är nere i 70 000 idag. Alltså det är inte fler övergivna? Nej, man har ett fint program i Rumänien och försöker möta behovet i landet. Landets ledare gör en strålande insats. Och jag beundrar den förmåga de visar att utnyttja många resurser, att ge familjer stöd. Och man bygger upp en fosterfamiljverksamhet som är effektiv. Men jag vet att du har planer på att försöka få till stånd förändring i andra länder förutom Rumänien och Thailand. Stämmer inte det? Att det blir så här att det kanske blir fler familjebyar och var? Ja, det måste bli fler familjebyar. Det finns många unga föräldrar med en kristen tro som är kallade till att göra en insats. Och familjer som i västvärlden
med stora resurser vet att det är därför de har blivit satta att förvalta sina resurser. För att låta den här emotionella, kulturella, sociala och andliga väckelsen svepa in i det här stora skördefältet. Därför fortsätter Felix familjebyar att utvecklas. Och vi har varit i flera länder i Asien, inbjudna utav ledare för landet. Och vi har varit... Vilka länder tänker du på då? vi har varit i Kina. Mm. Mm. Vi har varit i Vietnam. Mm. Det är Asien. Mm. Det är där vi har fått speciella inbjudningar. Och sen har vi varit i Afrika i flera länder. Och för att då förekomma dig den fråga du strax väljer att säga. Vi har varit i Etiopien, vi har varit i Kenya, vi har varit i Zambia, vi har varit i Zimbabwe. Så vad kommer det bli nästa satsning? Nästa besök som Felix internationella familjebyar gör är i Zimbabwe. Och vi åker dit i oktober-november i år. Inbjudna utav ledare, nationella ledare. Och det ska bli väldigt intressant att göra det. Zimbabwe är ju känt för att vara ett land som kämpar hårt just nu. Som har en tid bakom sig som har varit tung. Och det är ett av de fattigaste länderna i världen idag. Och det är ett av länderna som har flest antal AIDS-föräldralösa barn som finns per capita. Så vi känner på något sätt att det är fälten med behov som evangelium framför allt ska ges åt. Och ett faktum är att när Jesus trädde fram och ger sin missionsidé, verksamhetsbeskrivning, så säger han: Herrens ande över mig. Och alla säger amen till det. Ty han har smort mig, säger han, till att möta behoven bland de blinda, bland de fattiga, bland de lama. Bland de som är i fängelse och predika ett nådens år från Herren. Och det är den här aspekten att verkligen möta behoven, hur de än uppstår, som är inbyggt i kallelsen evangelium alltid ger. Okej, okay. Så att något av de här länderna går ni vidare i då? Ja, det gör vi nog. Jag känner en väldig glädje inför tanken. Ja. Du är... Om man skulle vilja hjälpa till, till exempel om jag skulle vilja, kan man komma ner och jobba någonstans i Thailand eller Rumänien eller något annat land som ni kanske planerar? Ja, har man möjlighet till det? Det går väldigt bra. Och vi har då en hemsida som är vidöppen för alla som vill ta kontakt med oss. Vi har en avdelning som heter just missionsavdelningen eller missions department som man kan kontakta, och därefter kan vi utveckla. Om man till exempel är tandläkare, vill du komma ner och hjälpa barnen i Thailand eller i Rumänien med sina tänder. Om man är snickare, bygga ett hus för ett ungt par som själva sedan finansierar sitt hus, köper det, det sponsras inte, men vi behöver hjälp för att uppföra huset. Eller att ge utav sitt stöd till exempel till mjölkkofarmen. Där finns det mycket kunskap. Vi gör allt vi kan för att få den effektivare. Vi har ju dessutom jättebehovet av att etablera kunskapen tydlig när det gäller hur man tar hand om barnen. Mm. Vi måste få göra det. Vi har en idé, vi har ett brinnande hjärta, och här finns massor med kunskap som behöver komma in i den här idén så att den är solid, så att den kan slå igenom och betyda någonting för alla som vill göra en insats. Och här behöver vi kunskap. Vi behöver psykologer, socialassistent, sådana som har en kunskap om hur barnen på bästa sätt ska bli behandlade och hur föräldrarna ska få redskapen att arbeta i de här sammanhangen. Här är ett jättefält som vi idag kallar för Camino Felix Akademi. Ett jättefält som måste bearbetas och göras mycket effektivt. Som kan arbeta i Rumänien, som kan arbeta i Thailand och var det nu än blir sedan. Men du,
Om man nu inte kan komma iväg och jobba och så. Om jag till exempel vill bli fadder, hur gör jag då? Det är så lätt. För det är fadder, det är som fadderverksamheten som ni finansierar alltihopa. Allting går med fadderverksamheten. Och det finns många söndagsskolor och många små barn som ger stora summor från sina liv. 50 kronor, 100 kronor. Vi har sagt att en faddersumma är 250 kronor. Och de flesta kanske har fastnat vid den summan. Man vänder sig till det postgiro eller bankgirokonto, plusgiro eller bankgirokonto som presenteras senare. Och meddelar bara att man önskar bli fadder. Man får ett fint kort på ett barn. Okay. Mm. Som man kan ta och sätta fast på kylskåpsdörren. Och så kan barnen och barnbarnen se att det här är vår insats för ett barn i den här världen. Man kan sedan skriva till barnet, man kan komma ner och hälsa på barnet, man kan utveckla sin relation med föräldrarna som barnet har fått, Felix-föräldrarna som är de nya som man då alltså samarbetar med för att skapa en ny värld i det barnets liv. Okej. Tack så mycket och lycka till nu på den här resan som du har i Sverige. Och du ska tillbaka till Rumänien sen, det är ditt hemland. Rumänien är var jag bor och jag älskar landet. Okay. Tack så mycket.